Håll on fire, Mike! Hej på allihopa! Välkomna till Fire Mike öppna paket! Och jag har faktiskt ruskigt litet tunt paket idag. Så jag undrar verkligen vad det här är för något i det här lilla jäkla paketet. Men det får vi se när vi öppnar. Om jag hittar en ingång, ja. Man vill ju inte riskera att klippa sönder någonting. Där ska vi nog kunna. Kanske, jo. Tar vi kanten här. Vad tror ni det? Jag har ingen aning. Men snart får vi veta. Vad har jag beställt? Ser ni vad det är? Antagligen inte. Jag plockar ut. Jag får ut den. Så. Det är såna här. Magnet i den änden. Och till telefonen i den änden. Då kan jag nämligen använda sån här. Sådan. Och då har man denna i telefonen så bara hoppar den på direkt. Behöver man inte hålla på och koppla ur någonting i telefonen. Då sitter den här alltid kvar. Då behöver man inte riskera att paja uttaget för laddningen. Så jag har köpt 5 sådana. Eller vad fan jag nu har gjort. 1, 2, 3, 4. Till och med 6 stycken. Och de är faktiskt skitbra. De finns även till USB-C. Om man har det i telefonen. Och ja, jag kan... Alltså rekommenderar dem till 200%. Så lätt 10 av 10. Ha det bra med er. Hingeling.